Ja, ni hörde vad jag sa. Ni är fullständigt kass. Dubbelkass. Jimmy, om man får lite hjälp utav en regissör och en sångpedagog. Så blir det lik förbannat katastrof. Fullständig katastrof. Dubbelkatastrof. Nu håller ni käften båda två. Jag fixar det här utan någon jävla regissör. Regissör. Och utan någon jävla sångpedagog. Varför vi är här? Varför är vi här? Hector. Förlåt? Hector. Ja, just det, ja. Hector. Min kära Hector, vi har samlats här. Hector är död. Vi har samlats här för att du är död. Ja, nej. Vad advokat Stilton försöker säga är att vi har samlats här för att hedra Hectors minne. Ja, just det. Förbannat bra sagt av en man. Jolly good. Ja, som sagt, vi ska minnas Hector. Ja. Själv minns jag Hector. Ja. Ja, det gör jag. Jag glömmer honom aldrig. Jag glömmer aldrig första gången vi träffades.